Ja, det är ju en sån här dag idag. Förbannade. Ja, jag har ju varit det själv, men det är drygt och tråkigt. Jaha, får man fråga vad han gör? Här blir det körv, ser du. Den bästa sort. När du lagar korv, Olle, vad tänker du på då? Vad är viktigt? Vatten. Sen är det viktigt med korv. God morgon, det här var Sikoberg Larsson. Den tredje dagen på väg och jag går längs Europaväg 14 på väg mot Meråker och så småningom Storlien. Det är övermorgon. Det finns inte så många bra vägar att gå på, så jag får plöja E14, fast den ser ut som en, som, ja, vad ska man säga, den gamla vägen mellan Gagnef och Djura ungefär, så stor är den. Det är egentligen dumt att stanna när man fått upp farten och har kommit en bit och man är på väg någonstans. Och när det regnar då är det dumt att stanna för man kan bli kall och blöt. Så jag ska bara ta en kort paus och plocka upp iPaden och försöka navigera mig var vi är någonstans. Hur långt jag har kvar till Stockholm och sådär. Så det ska jag göra nu, kanske ta en quick lunch eller något sånt där. Det blir bra. Äkta norska hästar. De är inte rädda för lite regn om, eller? Men du. Men, har jag sagt att jag ska gå till Stockholm, då måste jag göra det. Tror jag det kommer vatten här. Ja, jag gör ett försök att videoblogga lite grann. Det regnar som fan fortfarande. Jag har väl gått den sista där 4 timmar. Jag skulle behöva gå längre. För varje steg som jag går idag slipper jag gå imorgon. Men jag vet inte hur länge jag pallar i det här jävla i det här vädret som är just nu. Ja. Ni ser, om ni, jag vet inte om ni ser vad, allt blött, men jag går i alla fall i en dalgång som jag har följt ända sedan Skördal i förrgår går någonting. Och den här går hela vägen till Meråker dit jag ska imorgon. Och sen tar floden slut, eller det är snarare den börjar där, älven. Så från Meråker ska jag sen uppför till Storlien som ju faktiskt ligger på ett fjäll har jag kommit fram till. Så det är lite höjdskillnad där att knata uppför. Men det är... Ja, hallå? Vem är det? Ja, jag hör dig knappt, det har regnat in i luren här. Flornäs, mitt inne i byn, det finns en liten Coop där. Långt där borta på andra sidan så gör fordkarlar någonting väldigt märkligt, jag vet inte riktigt vad. Att vandra i flyktsagornas eviga dal. Det är så mitt hjärta hör dig. Det är så mitt hjärta ser dig. Små varningar om förlorade dagar, om bortglömda vad. Så läser jag frågan igen. Prinsessan på glasbergets topp, hon väntar på mig. Hon gör branten hal och tvär och svår. Det
Det är så en spindel tar dig. Det är så den tar dig.